Österrike besegrar Ungern i U20 under 20 mästerskapet för herrar i Budapest i Ungern med 3-2. Första perioden, 5 minuter in, Laszlo Farkas gör mål från Marton Nemes och det är 1-0 han Ungern. Sen David Chernak gör mål 4 minuter senare från Gregor Bieber och Ian Scherzer. I andran, David Chernak gör hans andra mål från Ian Scherzer 2 minuter in och det är 2-1 Österrike. Sen 7 minuter senare Bendegus Dobos gör mål från Benz och Donat Horvat och det är 2-2. Sen med 49 sekunder kvar i tredje, Gregor Bieber gör vinnande mål för Österrike från Jonas Dobnik och Österrike vinner. Nästa match för Ungern är mot Japan den onsdagen. Och samma sak för Österrike, men de spelar mot Danmark på den 30:e. Nästa match kommer upp är Frankrike och Kazakstan. Vi kommer att förhandsvisning. För hans tittar det här spelet, så om du är en hockeyfan, prenumerera på den här kanalen så att du inte missar min förhandsvisning. Vi ses och Snowy Strong!